Lärare från Paris. Har varit med och vinna VM-guld för Frankrike 99. Han vann världscupen i nyvält 95-96. Eftersom Di Martino är högerhänt så vill domaren ha framsidan av överkroppen mot sig. Därför byter de sida. Så italienaren är nu alltid på vänster sida och fransmannen på höger sida. Ännu en italienare som håller längst ut på ett långt skaft och vinner några centimeter längd på detta. Det är alltså två olika sätt att fäkta värja på. Nackdelen är att man inte har den samma styrkan i handen som när man håller ett pistolgrepp som Jean-François Di Martino har. Di Martinos fäktning går väldigt ut på att kunna ha kontakt med motståndarens vapen och kunna därigenom brytas igenom. Milanoli frågar efter frågar om publiken. Tystnad lite grann, det stör honom. Domaren höll vi inte med. De sätter igång. Milanoli sätter upp en fruktansvärd hastighet för att locka Di Martino till attack. Di Martino gör rätt. Han fäktar på säkerhet. En dubbelstöt. Och Frankrike går upp i 11-7-ledning. Alltså tiden löper ju fransmännens väg här eftersom de leder med 4 stötar. Fransmännen klarar sig alltså en hårsmån i kvartsfinalen att slå Ungern. När de... när de ledde med 40-35 och Kovacs gick upp till ledning 42-41. Samma sak igen. Di Martino attackerar rakt fram, gör inga fel. Han har fått order från sin lagledarbänken om att fäkta med tid och bara attackera när mest nödvändigt. Och gör en dubbel igen, helt rätt. Ställningen är alltså 12-8 i favör till Frankrike, ursäkta. Som sagt, Frankrike i tidigare sista matchen när Schrecki hade sin sista match mot Kovacs och satt in sin avgörande stöt en sekund för slut. Milanoli gör en bra attack mot Di Martinos hand och sätter en ensam stöt som gör att Italien närmar sig 9-12, förlåt. Mycket fin attack. Han fintar mot Di Martinos hand som blir stående stilla och det att bli stående stilla effekten är mycket, mycket farligt. Och det är det alla söker när man fäktar mot varandra, att kunna få motståndaren fixerad så att man kan utöva den stöten man har tänkt sig. Di Martino är väl kanske Frankrikes svagaste länk idag. Här ser vi något väldigt speciellt. Milanoli försöker. Han vill stanna matchen på grund av ett fel. Di Martino tar chansen att attackera för domaren reagerar inte. Något som man egentligen inte gör om fäktning. Det brukar vara lite gentlemannamässigt. Men Milanoli får ändå in stöten och jag förstår att han blir förbannad. Han får ändå in stöten. Det kanske taggar honom ännu mer. Så det var kanske inte väl överväget från Di Martinos sida. Att ösa lite mer adrenalin över italienaren som nu kanske fått ännu mer blod på tand. Det här är en mycket psykologisk sida som vi ser nu. Börjar Milanoli och få upp ångan. Han har sutsat 3 stötar i rad nu. Och närmar sig Frankrikes ledning. Som sagt var.
Det här är ganska känslomässig idrott och får man upp ångan så kan det absolut vara en fördel. 10-12, italienarna har nu plockat två stötar närmare. Vi går alltså till 15 i den här omgången mellan Jean-François Di Martino och... Det här är lite tränare, Michel Sicard. Dubbelträff och ställningen är då 13-11 till Frankrike. Båda springer mot varandra, det kallas flash när man gör en löpande attack mot varandra. 11-13 alltså, bara två stöts skillnad. Milanoli ställer sig lite nonchalant. Försöker irritera Di Martino. Få honom ur balans. Dubbelstöt. Rätt av fransmannen. Att försöka göra säkra attacker utan att exponera sig själv för mycket. 14-12. Ja, det där är snyggt. Det där är mycket snyggt. Milanoli går fram, lockar fram fransmannens attack som kommer och lyfter honom upp i en hög parat om Kalastix och sätter riposten ner i ryggen. Titta på reprisen här nu. Han går fram, han lockar fram fransmannen som springer och får ner hans ripost mot axeln som sitter direkt. Underbart. 14-13 alltså. En stöt upp. Ingen stöt efter förbipassering och domarens avbrott av matchen som kallas halt. Spännande som alltid de här mötena med Italien och Frankrike. Det kan inte vara mycket tid kvar av den här matchen. Milanoli i sin klassiska nonchalanta stil har sett att det har varit vägvinnande. De verkar vara nöjda, 5 sekunder kvar. Båda är nöjda med resultatet verkar det som. Där, tiden är ute och 14-12.